sista dagen på Skrups uppspelsvecka. Jag har fått Anna att presentera min vän Emrik. Emrik, ska jag säga. E, som i elitarist. M, som i modell, frågetecken. R, som i raketsnabb på cykel. I, som i inte riktigt Göteborg, men nästan. K, som i kreativ, kulturell, kompetent, kul, konstnärlig, cool kille, kanonkompis. Nej, men Emrik, jag uppskattar vår vänskap väldigt mycket. Att spela med dig, dricka kaffe med dig, diskutera diverse livskriser på tåget. Och jag har alltid känt att du uppmuntrar och peppar mig väldigt mycket, och det betyder väldigt mycket. Och du är också en fantastisk musiker. Du är väldigt noggrann och samtidigt väldigt öppen. Och jag tycker att du skriver jättebra låtar som gör mig jätteinspirerad och spelsugen. Och det ska bli jättekul att höra ditt uppspel. Så välkommen upp på scen, Emrik! Tack så hemskt mycket, Alice, för presentationen. Jättefint. Jag kommer idag köra tre låtar. Två av dem är egenskrivna och en är arrangerad. Eller egenarrangerad. Och vi kommer börja med den egenarrangerade, så ni kan komma upp om ni vill. Eller, och det är alltså ett arrangemang på Pippi Långstrump. Som jag tänkte köra. Och ja, jag säger inte så mycket mer än så.
Tack så hemskt mycket. Det var Sasha på bas och Gustav på trummor. Nu vill jag kalla upp Thijs på saxofon och August på kontrabas. Och vi ska spela en egenskriven låt. Och den heter Namnlös 2. Om ni kommer på något bättre så får ni gärna säga till. Och de här två låtarna som ni kommer få höra nu är väldigt inspirerade av gitarristen Jakob Bro. Jag såg dokumentären här för några månader sedan och skrev den nästkommande låten inom en halvtimme av den dokumentären. Fick någon kick där. Men nu kommer i alla fall den andra låten av som är inspirerad av Jakob Bro då. Jag tänker att vi kör igång. Thank you.
Ett annat koncept från Jakob Bro, att ha flera musiker på samma instrument, för att det är jättespännande och roligt, så jag tänkte att jag skulle testa det. Så vi har Jakob på kontrabas, Alice på piano, Nadja på trummor, Ronja på sax, Sigrid på sång, Alice på sång, vi har Leo på gitarr, och det är alla, va? Ja. Så då blir det här min sista låt, och den heter Namnlös 1. Så även där, om ni kommer på något bra, säg till. Hade någon velat lägga mitt? Oh.
It's gonna be on the screen.
Varmt välkomna till veckans andra jazzuppspel. Jag har fått äran att presentera en musiker och en vän som betyder ganska mycket för mig. Alice, det var på typ den tiden vi pratade för första gången. Du var coola jazzpianisten med de snyggaste linjerna jag hört. Och jag tog emot till mig och frågade dig om du ville spela med mig någon gång. Sen stod vi där i EU-fiskan och kollade på varandra. Jag hade inte planerat någonting. Vad skulle vi spela? Vi hade inte pratat någonting och hade inget gemensamt liksom, musik att spela. Du var jazzare, jag var folkmusiker. Det var lite svårt. Vi försökte improvisera lite. Jag kunde inte helt få ton i min flöjt och var ganska nervös och glömde aldrig hade lärt om att prata svenska. Du bara satt där framför mig med, på din jävla pianopall med din jävla lugn och bara kollade rakt igenom mig. Det var hemskt. Och så intimiderande. Men det blev liksom lättare att prata med dig med tiden. Spoiler, vi flyttade ihop. Om man är bra på att lyssna efter, då vet man att Alice säger väldigt roliga saker ibland. Ofta ofrivilligt. Till exempel har hon sagt i djup förtvivlan: vad ska jag göra nu? Hur fan är man en snygg kille? Hon har också sagt: Elvira, hon är smart. Men hon kan inte lura mig, för jag är också smart. Du är väldigt smart. Och du är väldigt uppmärksam och skarp. Och du har en energi kring dig som får folk att känna sig trygga och sätta. Om man är lite rädd för att bli sett, då är du väldigt intimiderande. Men det har jag inte. Alice, jag tänker mina bästa tankar när jag pratar med dig. Och eftersom du är så dedikerad på att förstå, då vågar jag säga grejer jag inte helt har tänkt igenom eller fattar själv än. Eller som är extrema. Och vi kommer ofta ut på samtalen vi inte hade tänkt man kunde ha. Man vet aldrig var man hamnar med dig, men man litar på att det kommer bli en upplevelse. Ja, men det är mycket att säga, det är lite svårt. Jag tänkte kanske ni är redan här. Skulle ni kunna hjälpa mig? Ja. Det var också två fler. Det känns som att... Alice Meyer, det händer grejer för vunna tjejer. Alice Meyer, det händer grejer för vunna tjejer. Johanne! Alice, du är tjejen alla vill vara och alla vill ha. Alla vill vara! Du är cool som en sol och tar ingen skit. Har följt din väg och den visar dig allt du kan vara. Alice Meyer, det händer grejer för hon är sol, hon är stjärnan och mitt gyllene kompass. Alice Meyer, du är min atlas. Alice Meyer, vi möttes för länge sedan. Alice och Alice, inget slår oss. Min bästa vän. Första gången vi sågs, jag kände det var någonting på gång. Du var the one for me, jag kände det var vi. Hur höga vågorna än blir, du till simmar jag bredvid. Min kärlek finns alltid kvar för dig, även om allt annat skiter sig. Solen lyser, fåglar sjunger, Alice du mättar alltid min hus. Tack för den här stoppen, vi är dina tjejer. Puss och kram till dig, Alice Meyer. Alice Meyer, det händer grejer för hon är tjejen.
jag vet inte hur jag ska hämta mig. Tack. Tusen tack. Ja, välkomna till mitt uppspel. Jag ska börja skriva, eller spela en låt. Med Alice och Nadia, som jag har skrivit. Och den heter Ballad i december. Thank you.
Så ska vi spela en till låt som jag har skrivit och den heter True Life. Och då ska också Johanna vara med och August. Thank you.
Nu ska vi spela den sista låten som jag också har skrivit, och på den är också Alice och Viggo med. Och den heter Laura, och den handlar om Laura, och hon är en person som är som lever ganska mycket inuti sig själv och är lite distanserad från den yttre världen typ. Och det kan ju vara lite liksom ensamt typ, att vara så mycket liksom bara i sig själv. Men kanske också lite skrämmande att släppa taget om det. Och låten handlar typ om att våga möta sig själv och andra. Och att de två grejerna kan vara väldigt sammanflätade. Och att det är väldigt svårt och väldigt befriande samtidigt. Ja, tack! Thank you.
someone else. The streets are full of eyes, and carefully they look at you. The world is beautiful, smiling strangers' views. Are you scared of what you'll see? If you really look at me, don't be Laura. Oh, no.